så ska vi få lyssna till en sång här om en liten stund. Vi gjorde en pålysning här tidigare om ett seminarium som vi kommer ha till hösten, Gud, livet, friheten. Och den kommer bland annat handla om just detta med att skydda livets okränkbara värde. Vi har en tjej här ikväll som heter Rebecca Gustafsson. Hon ska komma upp och sjunga en sång för oss här. Låt oss välkomna henne upp. Hon ska berätta om den här sången också. Låt oss ge henne en applåd. Så hade jag en klasskompis till mig som blev gravid. Och hon var väldigt osäker på vad hon ville göra med det här. Men hon pratade med både vänner och bekanta och även en kurator på sjukhuset. Och alla var på henne om att det är klart att du ska göra en abort. Det finns inget annat val för dig. Du är ung, du behöver plugga, du har inga pengar. Det finns inte en chans att du kommer klara det här. Hon kände sig så otroligt pressad. Och det är faktiskt så att vi i Sverige har ett samhälle som pressar framförallt unga kvinnor så hårt att de känner att de inte har något val. Och det är om något otroligt mycket kvinnoförtryck. För vi har faktiskt en lag här i Sverige. Ja, amen. För vi har faktiskt en lag här i Sverige som säger att det är kvinnans rätt att bestämma vad hon vill göra. Men för att hon ska kunna ta den här fulla rätten så måste hon ju få veta vad det är hon gör. Hon måste få veta barnets utveckling, att det finns alternativ som exempelvis adoption och hur en abort faktiskt går till. Men inget av det här nämns i Sverige, antingen av vuxna eller av ens sjukvården. Och det tycker jag är så otroligt fel. Att vi inte ens nämner det här så att de som går igenom det här känner att de inte har något val. Och det var det som hände med min vän, att hon kände att det finns inte en chans att jag kommer klara det här. Så att hon gjorde den här aborten. Och vi pratade mycket både innan och efter. Hon berättade för mig att ingen hade sagt hur man skulle må efteråt. Alla hade bara berättat att du ska bli av med det här problemet så fort som möjligt. Och ditt liv kommer gå vidare som vanligt. Men så vart inte fallet. Och ingen hade heller berättat utvecklingen bakom den här lilla människan som hon bar på. Ingen hade berättat att det hade alla organ på plats. Att det hade ett hjärta som slog. Och att det hade känsel. Under tiden som jag umgicks med min vän under den här perioden och jag såg vad det gjorde med henne både före och efter, så tyckte jag att det var så fruktansvärt fel. Och att vi inte ens får prata om det här i samhället gör mig så himla ledsen och förtvivlad över att det är så många här i Sverige som går igenom det här. Bara sedan man börjar räkna 1975 så har över 1 miljon aborter gjorts här i Sverige. Och det är inget man får prata om och det är inget man får ångra eller känna sorg över. Och där reagerade jag nog otroligt mycket på när jag fick se det med mina egna ögon med en vän som jag brydde mig väldigt mycket om. Så att jag skrev en låt om det här som handlar om just hur min vän kände. Och den ska ni få höra nu. De visar så tid läker sår, men åren går och jag lider. Kan ändra det jag gjort. Det gick så fort. Hjärtat svider. Platsen efter dig går ej att fylla. Se på mig vad förtvivlan lämnat efter sig. Vi möts i himlen där änglar tar hand om dig.
Välkommen, mycket välkommen Rebecka Gustafsson. Tack så mycket. Kommer från Mantorp eller Mjölby nu från morgonen? Ja, Mantorp bor jag i. Det gör du, ja. En sångfågel från Mantorp såg jag det var någon som hade skrivit. Nämen. Vad säger du om det? Ja, det stämmer väl in ganska bra. Jag sjunger en hel del och har gjort det sedan tidigare också. Så den beskrivningen tackar jag väldigt mycket till. Mm. Och jag såg också att du är den yngsta tjej som har gjort en inspelning av en jullåt. Eller en julskiva. Julskiva, ja. Hur gammal var du då? Och när jag spelade in den var ju på sommaren då. Fick vi ju pynta upp lite med jul i studion. Men då var jag 12, om jag inte minns helt fel. För då tänker vi andra här på Amy Diamond och så. Hon var ju väldigt ung också. Men ja. Du har slagit hennes rekord. Ja, jag har det. Just julskillefronten så har jag gjort det. Ja. Och du har gjort hur många skivor? Eller? Jag har gjort 2 stycken album, varav en är ju den här julskivan. Och sen har jag gjort 4 stycken singlar. Det blir ju 5 då med den här som jag släpper idag, som heter Vi möts i himlen. Så det är en del. Ja, och det började med dig med musikaliskt intresse när då? Åh, det har jag alltid hållit på. Jag har alltid sjungit jättemycket från när jag var liten, så länge jag kan minnas. Men det drog igång lite mer när jag var ungefär 11. Då jag fick chansen att sjunga nationalsången på Klötta Center i Linköping. På deras elithockeymatcher när LOC spelar. Och jag minns att jag var så nervös. Och det var inför 8000 första gången. Och då var jag bara 11. Så det var riktigt coolt. Och det är både musik och texter som du levererar? Ja, musik och just framföra texter är ju mitt liksom huvudsyfte. Men att skriva texter har jag gjort även när jag var väldigt liten. Och just den här låten som släpps idag som heter Vi möts i himlen har jag ju skrivit helt själv. Mm. Så att det finns ju en liten låtskrivarådra, hoppas jag. Ja. Och det är väldigt kul, men det är främst att framföra och göra
musik som är det roligaste. Vi hoppas att vi ska kunna få ett smakprov på den här skivan som släpps idag. Du har det på lite tekniska grejer här som vi ska se om vi kan få hjälp där. Men det är väl inga problem. Nej, för den har ju ett litet budskap där. Vi ska återkomma till den, får vi se vad vi kan få fram, som sagt, från den där stickan där. I övrigt då, texter, var hämtar du dem ifrån? Innan så har det varit mycket att jag bara skrivit om sånt jag tänker på, sånt som är ganska viktigt för mig. Jag ska bara komma ihåg vilka jag har skrivit. Jag har gjort en egen som soloalbum då, som heter Who I Am. Och där har jag ju några låtar som jag har varit med och skrivit. Och det är mer om kärlek och allt möjligt man tänker på i sina unga dagar. Så det är min inspiration från mig och min typ vardag lite grann. Mm. Det är där man hämtar texterna, ja. Ja, har du fått några reaktioner på det? För att vi ska lyssna till den här skivan snart, Vi möts i himlen. Det är ju lite ett budskap där. Ja, det speciella just med Vi möts till himlen, den har ett väldigt speciellt budskap. Och den inspirationen fick jag för några år sedan. Jag kan berätta först vad texten handlar om. Det handlar om en ung kvinnas tankar och känslor efter hon har genomgått en abort. Och som sagt, den här inspirationen till den här låten kom för några år sedan, när den var väldigt nära vän till mig som blev gravid och vi var lika gamla. Och så hon pratade väldigt mycket med mig om det här och berättade om det här med pressen från samhället som sätter på de här framförallt unga tjejerna. Och både pressen från skolan, från vänner och vilken ångest och osäkerhet det gav den här unga tjejen. Och även sjukvården när hon gick in för kuratorsamtal om det här. Hur de pressade henne, och hon berättade efteråt att det kändes som att de tog beslutet lite åt henne. Man är ju väldigt ung och allmänt lite osäker i den åldern, så jag kan förstå att det är väldigt, väldigt svårt. Och sen, hon gjorde den här aborten och efter det så pratade vi också ganska mycket. Och då berättade hon att det var ingen som hade sagt hur man skulle må efter. Hur jobbigt det skulle vara. Och något jag minns speciellt ordagrant som hon sa till mig, det var att jag känner mig lurad. De lurade mig att ta bort ett av det liksom finaste som jag någonsin fått. Och jag tycker det är så hemskt att de här unga kvinnorna ska behöva känna så här efter. För att vi har ju en lagstiftning här i Sverige som säger att mamman är den enda person som har rätt att ta beslutet att stoppa den här lilla människans hjärta. Och att vi då har ett samhälle som sätter sån stor press på de här framförallt unga tjejerna, som gör att de inte känner att de har något val. Jag menar, för att en kvinnas och mamma ska behöva känna att hon har rätten att ta ett beslut, så kan hon inte bli pressad. För att de här mammorna ska kunna ta ett rättmätigt och genomtänkt och välgrundat beslut, så måste de få veta allting om det här. Både att det finns alternativ bortsett från abort, till exempel adoption. Och de behöver också veta utveckling till den här lilla människan. Jag menar, hjärtat börjar slå cirka 5 veckor efter befruktningen. Och den har känsel 8 veckor. Vi har alltså känsel från vi är 8 veckor gamla som människa. Och jag tycker att när en kvinna vet allting om det här, det är endast då man kan säga att mamman har tagit rätten att bestämma själv. Rebecca Gustafsson från Mantorp, alltså i sin egna melodi Vi möts i himlen. Ja du, Rebecca, det var känslor det här du. Ja, det är det. Och framförallt en verklighet för väldigt många i Sverige, som man ofta inte pratar så jättemycket om. Så det är ju lite mitt mål med det här, att vi ska lyfta upp en sån här känslig fråga som ofta göms undan lite grann, till att faktiskt prata om det. För att det är väldigt många som känner mycket ångest och jobbigt över just det här. För det är inget lätt val att något av det. Och att man då ska pressa de här rädda tjejerna, det tycker jag är fel. Vi har Rebecca Gustafsson från Mantorp med oss i programmet några minuter till. För vi måste prata lite mera om det musikaliska intresset vid sidan om studierna, Rebecca. Du är riktigt pluggast, har du sagt. Ja, bara innan vi går vidare och lämnar just det här med abortfrågan, vill jag bara säga att jag har för några dagar sedan skaffat en Twitter som är _Rebecca online.
och med stort R, där ni gärna får twittra frågor om ni har något ni undrar över just angällande aborten. Och sen har jag också en Facebook-sida som heter rebeccaonline.se, där ni också gärna får gå in och fråga saker. Mm. Då kan man scrolla fram till den där sidan med frågor och svar. Mm. Det finns det. Du välkomnar dem. Ja, ja, absolut. Det är ett ämne som engagerar väldigt mycket. Yes, så det är bara att fråga på. Jag tänkte på, du är 18 år idag och under några år här i veckan så gjorde du lite uppehåll med musiken och skrivandet och allting så. De visar så tid läker sår, men åren går och jag lider. Ingenting kan ändra det jag gjort. Det gick så fort, hjärtat sviter. Platsen efter dig går ej att fylla. Se på mig, vad förtvivlan lämnat efter sig. Vi möts i himlen, där änglar tar hand om dig. Vi möts i himlen, där du väntar på mig. Att få ha dig i min famn, vi ska tills ditt namn när ni längtar. Lurad av tidens alla rön, lögnens bön av de vise. Ensam här genom dödens skugga storm, utan var i demoniska kvar. Du hade livet framför dig, helt beroende av mig, och jag svek. Ditt hjärta slog djupt inom mig, mina andetag om livet dig. Liv och dig, vi möts i himlen, där änglar tar hand om dig. Vi möts i himlen, där du väntar på mig. Att få ha dig i min famn, vi ska tyst ditt namn. Vi möts i himlen, där änglar tar hand om dig. Vi möts i himlen, där du väntar på mig. Att få ha dig i min famn, vi ska tyst ditt namn. Jag hoppas att du kan förlåta. Mitt liv är tomhet utan.